välkomna till dagens lite annorlunda video. Idag tänkte jag visa er före och efter och hela processen när vi gör mot nya kök. Eller gör om vårt nya kök. När vi gör om vårt kök. Här har vi då före. Ja, det ser inte skitfräscht ut här kanske, men före i alla fall. Den sista jag har ut. Nu börjar jag klä ut. Okej, nu har jag fått skolan 5 timmar senare. Och så här ser det ut nere i vårt myrum som vi kallar det för. Här brukar vi hyra ut annars. Här står liksom kryddorna och lilla spisen och allting. Herregud. Det är tydligen här vi ska laga mat nu ut och öka framöver. Så här ser det ut. Jag har inte tagit upp än. Nu ska vi gå upp och kolla hur det ser ut. Vi kör. Oj, ja, hej. Men gud. Wow. Här har vi då köket idag. Så här. Vi ser ju verkligen helt utrivet. Jag ska testa att gå på här lite. Wow. In här. Wow. Det är den 9 februari och så här ser det ut nu. Det här är i mitten där borta. Och de har isolerat och så har de lagt de här plattor. Mm. Här har ni det. Cool. Cool, cool, cool. 11 februari. Här är det massa plast. Så, kolla. Wow. Det är typ det här med utgilla dam, tror jag. Oh my god, det finns inte så svårt att ställa mig där. Nu har jag fixat lilla. Den här ska vi typ sälja. Och så här ser det ut. Okej, dags för en ny härlig uppdatering. Idag så är det Valentine's Day och något sjukt har hänt i köket. Jag låter det bara få 3 sekunder att själva tänka vad det som saknas. 1, 2, 3. Jag vet inte vad det heter, men den här spisgrejen som stod här är den som är borta. Och det var ju hela vägen upp här. Så att det är ju så öppet här nu. Så är det inte när man lägger att jag får vara med min mobil. För nu ser man inte hur liksom... Hur det faktiskt blev. Men liksom kolla här. Wow. Tanken är att jag ska ha en bar disk där liksom. Tror det kan bli hur bra som helst. Det här försvann igår. Och idag så vet jag inte vad de har gjort. Men de har på fixat här ännu mer. Så ja. Så jävla skönt. För att det var verkligen den som gjorde att vi inte kunde fortsätta. Liksom, vi kunde inte fortsätta bygga vidare. Eller vi. Hantverkarna kunde inte fortsätta bygga vidare på köket förrän det var borta. Och när det var borta så känns jättebra. Och om ni undrar vad det är för hantverkare som gör det här. Så kan jag berätta att min pappa har ett företag. Han själv är inte hantverkare. Men han förmedlar tjeckiska hantverkare. Så han är liksom en ekonom som skriver fakturor och sådär. Och ger jobb till de här hantverkarna. Så att det är min pappas företag. Som gör det här. Som ni vill anlita dem. Det heter företaget Fixa ditt hus. Ni får jättegärna säga att ni kom från mig. Inte vad jag får något betalt för det eller något. Det var kul för då fattar jag att det faktiskt ändå är folk som kollar på min YouTube som... Eller att vi kan ha betyd någonting typ. Min målgrupp är ändå 24-35-åringar. Och de flyttar hemifrån och renoverar och allting. Så att egentligen skulle det vara ganska passande. Men Fixa ditt hus, skitbra. Det är den 16 februari och här ser ni köket från mitt rum. Det är jättemycket målarfärg eller vad det är. De har fått det här idag antar jag. Alltså jag vet inte om jag ska vara ärlig. Men det är väldigt starkt i alla fall. Jag är tvungen att filma mig blixt här för att ja, det är mörkt och söta lampan nu. Idag så är det 19 februari och jättemycket har hänt. Alltså här har vi det nya golvet. Det ser ut så här. Väldigt konstigt. Kylskåpet är tillbaka. Här har jag fått upp en liten bit. Här också, lite luckor och sånt. Här har vi nya bänkskivan
så fin. Så. Nyslipad. Ja, just det, här har vi. De här är också nya. Och nu är spisen tillbaka. Jag lagaste lite middag. Här är så. Och här har vi nya lilla köksön. Det blir en bardisk med lite lådor så. Och sen ska du gå upp ytterligare en bit som man kan ha ut här, tänker de. Och så ser det ut så. Jag tycker vi kan byta ut de här också, men det kommer vi nog inte göra. Eller det kommer vi inte göra, tyvärr. Det var ett fint, det var vitt. Nu blir det så här jättemycket olika nyanser, men... Så jag faller upp till det på ett tag, för att det har varit så mörkt hela tiden. Och chickarna har varit här hela helgen och jobbat verkligen. Men här har vi en uppdatering i alla fall. Idag så är det den 22 februari, a.k.a. 5 månader kvar min födelsedag. Inte vi ska prata om, jag ska också visa er köket. Här har vi den är typ klar, eller? Här har vi tapeten, lilla skivan. Här kommer en ingrediensmaskin, men ja. Här ser det likadant ut, förutom att det här är utbytt. Och sen så här. Här kommer liksom en förvaring och så. Skit nice, det här är det som fan. Det enda är att det här inte passar med den bruna. Så jag är lite smått irriterad på mina föräldrar att de var så här 50 shades av grå liksom där och grått och grått och grått och liksom helt olika nyanser och så bara blandar de brunt lite sånt. Så att om det inte passar ska vi byta ut looken också. I alla fall typ lacka om dem eller något. Men så här ser det just nu. Jag tycker det är superfint med badisken. Mycket mer plats och modernt och lite spots där uppe också. Ja men... Tänkte vi sen efter på köket då. Vi har sett det i flera vloggar och det är inte så helt galen skillnad. Men så här ser det i alla fall ut. Det här är ju samma förutom att det här uppe nu mera är liksom... Så här ser det ut istället för det fula kaklet som var som en ny fläkt här. Annars är det samma. Här är det som det är mest markant skillnad. Då har vi fått in spots. Hela den här spisen som var här innan jag försvunnit. Vi har fått en liten bardisk istället. Och även en liten tv. Här ser det samma ut. Den här är bänkskivan är ny. Och sen samma. Den här som där borta. Den är också ny. Vi har en ny disco. Så har den lite skitig men. Ja, passa på bäst filmen här nu bara. Det var ju delad förut. Ja, bänkskivan fortsätter här. Och även det silver här. Och sen då, nytt golv. Nu har jag bytt en bröda sol så jag ser lite fräck ut kanske. Men det var väl allt med videon. Jag hoppas inte om den. Kanske lite random, jag har inte gjort sådana video innan. Men det är något för kul att visa före och efter. Så jag hoppas till en liten video och så hörs nästa.